Hello. Ja, vi, titta. Vi är på gång just nu. Och hello. Hello. Idag så står det faktiskt djur på schemat. Ja. Här på Svalövs lantbruksgymnasium. Yes. Och det ryktas om att vi ska byta plats på en kalv. Ja. Vi ska mata en kalv. En liten nykläckt. Ja. Och sen så är det en ko som ska mjölkas i roboten. Ja. Så det kommer nog bli ganska svettigt, känns det som. Ja. Tim har lite PTSD sen sist vi var bland kor. Ja, en helt annan värld än vad jag var vid detta. Men här är lite annorlunda upplagt. Här har de en robot. Så att vi ska bara försöka hitta upp den och så ska vi putta den rätt. Ja. Nu kör vi. Kalvvältaren. Jag har hört rykten nu om att vi ska flytta en kalv. Helvete vilka stora jag fick. Det här är 44. Det här är 48. Vilken box är det du vill ha den i? I den mittersta. Här ute. Den här där det står två i nu? Ja, precis. Då hälsar jag hjärtligt välkomna till Tims koförsarskola. Vad vill du ha för musik till detta? Passande musik vill jag ha. Jaha, jag är det rätt tänkt att tänka att de är som hundar? Prova. Det är bästa, du får gå in och puta ut den. Är det så? Mm. Kan du inte bara komma om du bara hänger på? Kom så. Du kan komma nu. Kom, ja. Det är bara komma. Det är inte farligt. Kom du här. Kom så. Om du går ut här så. Tack. Du kan ta det lite lugnt där. Oj, gud. Nej, vänta. Du. Om vi gör så här. Vänta. Nej, vänta, den stannar vid den dörren där. Alltså. Det kan vi också ta igen. Vänta. Kolla för vi har ett också. Det är härligt. Vänta, stopp. Kor är... De gör inte som man vill. Gud. Herregud. Kom nu. Tycker det framåt. Det är så det kommer gå till på ljusstyrningen. Man har sett den också. Kom. Kolla. Ja, men det känns som det får bli valet av låt blev lite rock and roll. Lite rock and roll. Nästa gång jag flyttar en ko så ska jag ta tag i svansen direkt. Dags att mata kor, Danny. Jajamän. Kolla du vad som är där på den. Bal. Det gillar de. De gillar att äta bal. Och vi gillar också bal. Ja. Ses där då. Vad gäller nu då? Släppa ut djuren. Jaha, ja. Ja. Man får sätta ner barnen. Ja. Backar ju. Ta av nätet. Och sen får man ta den igen. Gå fram och sätta den i foderhäcken. Ja. Och sen så ska man köra ut. Vad jävla tid det ska ta alltså. Herregud alltså. Kororna sitter alla mådar igen. Ja, kom. Hej. Vi ska lägga på lite gott. Kom. Det var en jävla tid det ska ta. Herregud. Korna ska få fan en mat av mig va. Och så in med den i buren där. Det här är bra. Så kan ni bara släppa den. Varsågoda. Maten är serverad.
Det är så matar man kor. Vad tyckte du nu då? Ja, det gick bra. Ja. Det var... ingen flydde i alla fall. Det var... Nej, det var bra. Ja. Det är positivt. De blir väldigt stirriga när det vankas mat. Ja, de är taggade. Mm. Kändes det bra? Kändes mycket bra. Det är roligt. Sånt litet småpill är också kul att bara ratta lite, man hjälps åt. Ja, exakt. Helt nykläckt. Ja, nykläckt bajsatolle där också. Yeah. Kom igen, knipsa av den nu. Knip till. Vill ni ge här lite mat? Ja, det kan vi göra. Det är så farligt först. Jag tänkte att det var inte en ko det. Han är född 5:30 i morse. Oj, så ny. Är han så nykläckt? Ja. Kunde jag aldrig tro. Ja, då ska vi gå och värma mjölk. Ja. Till kalven. Om du jämför en kalv med ett människobarn. Vem är känsligast? Ja, men då skulle du säga att de är... ungefär lika känsliga. Ja. Men däremot en mjölkeko är mer känslig än en ammande kvinna. Okej. Okay. Mm. Där är kanske en liten frusen klump. Och sen så ska du ta doppvärmaren som står där. Den? Yes. Med en sladd. Det enda de har gjort sen vi, när vi kom hit, de har bara gjort upp massa fällor. Ja. Vad är detta för ett verktyg? Doppvärmare. Doppvärmare. Som en sous vide. Sådär. Känns det som en riktig spänne. Ja, nästan på. Och man blir sugen. Ja, haft en sån här med sån protein shake. Monster med is. Och hålla runt huvudet. Nu känns det som att det var något på spåret här. Ja, jag har tryckt ut lite här, men det... Du är inte... Du tar och äter lite, är du snäll. Ska vi säga, här nu så du. Hur många dagar eller så skulle du säga att det tar innan de fattar direkt vad det är som gäller när de får en sån spel? Ska jag vara brutalt ärlig? Ja, ja. Är det en kvigkalv så tar det typ en kvart och är det en körkalv så kan det ta 3 dygn. Lite sanning ligger där i det, men det är också ett skämt. Men det är faktiskt beroende på, nu har denna diat på sin mamma. Mm. Och då är det lite kämpigare att få den att dricka. Fan, hade vi kunnat sitta i 2 timmar Danny om vi skulle fortsätta? Jag bara tryckte lite grann mellan varmen. Jag tror vi får en failure på denna alltså. Är det paus? Ja, vi får prova senare igen. Ja. Det är okej, vi kan äta sen. Det är större än kalven detta. Du, det är det verkligen. Den grinden som är borta vid roboten, bakom hon kring som står där. Ja. Där, den går, på den sidan. Ja, den går att vända runt liksom så man kan stänga den. Mm. Ja, 8-5-1. Du går där, du går. 8-5-1. 9-19. Hallå, vem är du? 8-51. Har vi dig någonstans? Vi söker 8-51. 6-88. Hallå. Tack så mycket. 8-98. Hey. 8-69. Alltså, ni är så stora. Och vad var detta? Det var inte rätt. 8-79. 9-15. Och vem är du då? 9-10. Har en gett oss kon som står? Absolut. 9-08. 900. Det blir en riktig uppgift. Ursäkta, kan jag få se din identifikation? Hallå, 8.56, vi närmar oss. Det är säkert den här. Jäklar vad stor. Hej, kan jag få se på ID? 8.19, tack för det. 8.51. Wow. Nej. Jag har hittat en skyldig. Jag fick bajs på mina short. Hur reser man en ko? Jag tror att man gör lite så här. Ursäkta, kan du resa dig upp? Ursäkta, vi ska upp. Kom, kom, vi reser oss upp. Kom, ni reser oss upp. Nu så. Kom. Snart så. Kom. Ja, det är perfekt. Det är perfekt. Och så kan vi gå bortåt här. Jag vet att du är sugen på att bli mjölkad också. Sånt kommer det komma piss här från någon av de andra. Bara snajpar en i skon. Oh, du. Han var det till och med. Siktar till och med. Oh, ser du? Han var det jag sa. Och var redo för att plocka fötsborna. 8.51, snälla du. Tränger sig. 8.51, jag vill prata med dig. Hej, jag skulle prata med den här kollegan. Kör du, Danny.
Men om du i alla fall kan akta dig, så kommer vi till här. Vad fan! Klämmer igen, såja! Ja, såja, såja! Det är bra, dit ska du, ja. Så, då räcker det. Backa. Backa. Nej, kör nu. Backa. Okej, om du aktar din gump. Ser den bara. Ja, det är bra. Träng dig där så är vi klara sen. Du kan vänta på din tur. Nu är du rätt. Men det är redan rätt, så att då kommer hon gå in som nästa kilo efter att disken är färdig. Ja. Så ni har ju fullföljt er uppdrag. Knappt. Men det är det som är så svårt, alltså just det här att man... Hur hårt? Yeah. Alltså, ja, det är djur, men det är jättestora djur och vi är vana vid katter och hundar. Yeah. Så vi måste ställa in vår styrka på stora djur som tål det. Exakt, exakt. Våra man tror. Och jag fick bajs på mina shorts. Har du klart dig? Jag är klar med nu. Ja, någon svans som touchar mig där. Bajs. Då tror jag vi... Är vi klara här för dagen? Ja. Stort tack för att du har tittat på den här videon där vi har rört oss bland djuren. Precis, brottats exakt. Med kalvar och sånt som man gör när man är på ett lantbruk. Glöm inte att lämna en like, prenumerera. Tack till Svalövs gymnasium för att vi fick komma. Exakt. Spaninstats.gg också. Mm. Det är så att vi ska kunna åka iväg en vardag som denna och testa på sånt här. Det finns lite balla kepsar och tröjor och sånt. Perfekt. Ja, hej då. Hej då. Ja, men så här är det, va. Inne på slask.gg har vi just nu en förbeställning. Där inne kan du köpa härligt lantbruksinspirerad merch. Följ länken som finns i beskrivningen så kommer du direkt till förbeställningen. Tack för att du har tittat!